Nu vänder vi blicken mot Södertälje tingsrätt där det har visat sig att uppgifter har framkommit. Nu har det framkommit uppgifter om att tingsrättens hyresvärd kan ha kopplingar till misstänkt kriminella. Visst, det kan säkert vara jobbigt under en rättegång när den åtalade beter sig som om han ägde stället. Men så går det ännu jobbigare då när han faktiskt gör det. En av huvudmännen i fastighetsbolaget misstänks då nämligen ha kopplingar till det ökända Södertälje-nätverket. Ökänt för att ha nästlat sig in i typ all kommunal verksamhet i hela stan Södertälje. Det är ju nästan lite kontinentalt. Det är lite som Sveriges Neapel, det är maffiastyre och pizzerior överallt. Det är bara lite mer bea på pizzan i Södertälje. Möjligtvis, möjligtvis. Men okej, bara för att hyresvärden då kanske är gängkriminell så behöver han ju inte vara dålig på sitt jobb. Jag menar, han kanske är lika bra på att sköta fastigheter som han är på att skjuta mormor i ansiktet. Det vet man inte. Kan vi få upp en bild bara på entrén? Ja, ni ser ju det. Alltså, huset påminner ju om en sliten knarkakvart, vilket i och för sig är fint. För då kan de åtalade pundarna slappna av och känna sig som hemma. Men förutom att det då ser ut som skit så har de också en väldigt otrygg planlösning där inne. Man kan kalla den motsatsen till öppen. Man använder samma hiss, man använder samma korridorer och man transporterar till och med frihetsberövade genom allmänhetens yta. Det kan uppstå hotfulla situationer. Förstår ni, det är en och samma hiss för alla. Så det, jag tycker det är spänt att ta hissen i mitt hus bara. Förstår ni vad läskigt att fastna den där extremt trånga hissen med vad du då långsamt inser är en tungt kriminell. Och så vill du ringa hyresvärden för att be om hjälp så märker du att det ringer i fickan på killen bredvid dig. Kan du svara? Jag är bojad. Kan du ta min mobil bara? Jag vet. Läskigt. Men varför äger då ens misstänkt kriminella det här huset? Ja, det här är sant då. Förra ägaren sålde helt enkelt. Och anledningen till försäljningen blir då med facit i hand lite lätt ironisk. Tingsrätten i Södertälje ägdes tidigare av ett seriöst fastighetsbolag som inte ville vara kvar i Södertälje på grund av kriminaliteten. Nej, de ville lämna stan på grund av kriminaliteten och som av en händelse när de ville sälja så fick de syn då på ett gäng som stod precis utanför tingsrätten. Och de sa då, vi har ett erbjudande ni inte kan motstå, vi betalar en cash, det gör vi. Jag kunde tyvärr inte göra exakt deras riktiga röster då, av politiskt korrekta skäl. Men... Varför köpte de då huset? Ja, kanske för att de ändå hela tiden var där. Alltså det är ju här vi blir åtalade, det är här vi har våra möten, det är här vi skapar, det är här vi spelar in våra musikvideos. Mitt namn är arresten och käften i rätten. Hänger med kretsen, jag pissar på resten. Slakta biten är bekväm. Jag knillar Shonos för han vet att hon är fan. Jag äger min domän, modernare än modern. Ta av dig mössan, Svingel. Det är... Man får anta att tingsrätten är rätt sugen på att ta allt och flytta ut. Men tyvärr då har man skrivit på ett kontrakt om att hyra i minst 4 år till. Något säger mig att hyresvärden tycker att man ska hedra ett avtal. Det känns generellt sett som att heder är väldigt viktigt i Södertälje. Och vad känns så? Redan nu har ägarna kunnat få in 45 miljoner kronor i hyresintäkter på 7 år. Och det fortsätter såklart att ticka på. Domstolschefen Nina Stubbe, hon heter så, hon är också en karaktär i Bamse, det vet man inte. Men hon uppger att hon ibland ser ägarna stryka omkring i källaren. Förlåt, stryka omkring i källaren. Det låter jätteläskigt. Alltså, vad gör de där? Eller hur? Jaha, du är ner och ska jappa en kille. Jag ska inte störa, men eftersom du är min hyresvärd och du ändå är här. Det drar lite på mitt kontor. Det är som ett runt litet hål i fönstret. Det ser nästan ut som ett skotthål. Och... när jag tänker efter så drar det inte alls. Det är skönt med luft. Ha det bra. Men bolaget som äger tingsrätten, de nekar till några som helst gängkopplingar. När DN nystade i det här sa bolagets chef att ni kan dra åt helvete och stoppa upp er tidning. Så att det gick inte så bra. Så då ringde då, för att lugna situationen, ringde bolagets presstalesperson upp. Och även han hotade reporten. Och det var alltså deras medietränade presstalesperson. Jag vågar inte ens tänka på hur otrevlig deras HR-chef är. Men borde inte staten gå in och bara köpa upp lokalerna? Det får ju vi som statlig myndighet inte göra. Vi får inte äga fastigheter utan vi ska alltid vara hyresgäst. Nej, de får inte. För det finns nämligen en gammal lag från det privatiseringsivriga 90-talets dagar. Och det fanns säkert då poänger med den lagen när den tillkom. Man ville främja konkurrens, man ville pressa ner hyrorna. Men lagen gör ju också att vem som helst av oss kan köpa våra myndighetslokaler. Själv har jag budat på Arbetsmiljöverket. Det finns en förklaring. Det finns några sådana arbetsmiljöanmälningar mot mig här på SVT som jag gärna ser försvinner. Och att då köpa myndigheten är det enklaste sättet. För det andra alternativet var att jag skulle be om ursäkt, men det kan de jävlarna glömma. Så att, då är det lättare att gå den vägen. Nåväl.
Om den här soppan då kring Södertäljes tingsrätt har faktiskt fått regeringen att fundera på att ändra lagen så staten kan förhindra då att det här skulle hända igen. Men det hjälper ju inte Södertälje här och nu. Maffian har ju lagt beslag på halva stan. De har infiltrerat Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan. Och när man då bildade en myndighet som skulle alltså motverka korruption, då gick det inte riktigt att ha den i Södertälje. Den nya utbetalningsmyndigheten skulle hamnat i Södertälje, men regeringen menar att risken för infiltration av kriminella är för stor. Nej, jag är ledsen. Vi kan inte ha fina saker i Södertälje. Det går inte. Om du är från Södertälje och är duktig på något, då har du två val. Stanna kvar och plockas upp av Södertälje-nätverket eller gör som Björn Borg, Hasse Aro och Rickard Sjöberg, dra därifrån. Hasse Aro, Rickard Sjöberg... Jag kom på en till som är från Södertälje. Hälsoboksförfattaren Gideon Ahltorp. Är inte han därifrån? Det får någon kolla upp. Nu är jag sugen på att se riktigt flinka små barnfingrar.